måste väl vara Stockholms stadion då. Jag gick väl alltid där. Och jag syns på målgången. Mållinjen. Jag gick ju då. Övert här. Det är 800 meter kanske. Den här lagen. Målgång här nu då. Nej. Jag vill inte. Jag har ett bra kast. Jag är väl inne på andra raden då. Kylkast i. Jag brukar finna en alltid inne. Jag har fått 92. Oj. Men var det andra vikt på styrkan eller var det? Ja, det var andra vikt. Ja, samtidigt. Alla vikt var det ju samma, men det är tyngdpunkten på andra. Ja. Och nu har vi Sjärdull va? Bästa svenskan här. Pinnarna var ju väldigt starka på den tiden i löpningen. Det är långlöp. Ja. Ja, det är det. Där antal de hade Beren och Valsala och alla de där stora kanonerna. Men det är ett märkligt, nu har ju Finland inget i långsamt. Det är ju lite det. Det är märkligt. Det var lite riktigt fast när man var på det. Men långsamt. Matteo Vaini har ju erkänt så det var säkert fler. Att vi ska löpa under, det var kanske inte så rent som man trodde då. Finkamperna idag är ju mycket lugnare. Mm, så ja.
Ja, Ricky är ändå. Vi får se om han har bättre alltså. Men han måste ha. Då är det igen. Ja, då måste jag klara sig. Det var detta året då när Mats Eriksson var med i finkampen på ungdomsmatchen då. Så vi åkte upp och hejade på honom. Man gick ju tidigare på dagen. En 46 år för förra året, va? En fantastiskt bra tid på en svensk. Det var Åke Svensson då, man ska komma ihåg. Hans sektion stod ju så väldigt länge, så det är säkert. Ja, man har det. Ja. Glans. Ja, glans, ja. Så det var. Ja, det var han. Ja, han gjorde 8-17 på himlen, så det var ju riktigt bra. Men ja, det var ju bra. Det var ju två världslöpare faktiskt, så jag hade himlen. Vi får se om man kan vinna här. Var det 76? Jag hade väl bara några skullar. Ja, tänkte du säga det. Det var det. Eller åter på när man var många skullar. Nu har jag fått med tvillingarna. Han hittar Maria Andersson. Nu så är vi på SM-tärningen i Värnamo. Och de strider ju där verkligen om ja, segern helt enkelt. Ja, jag tror de blir två fel där.
och tjejer som vann och var väldigt duktig skidåkerska också. Det är upploppet nu då. Det var inte långt från en SMC in på flicksidan då. Några meter bara. Men de fick ju inte riktigt den utvecklingen som jag hade hoppats på. Tvillingarna här. Och det var ju fantastiskt i bytet av Ljungby. Få vara trea på SM. Mats vann ju då SM-et året innan då, pojk-SM då i terränglöpning. Här var Annika Hermansson, men nog juniorklassen. Men jag fick idag en då. Så här pojkar 14 då. De klarade sig rätt så bra ändå, våra små killar där. Det är ju lagtävling också, så det var ju där vi var ute och hoppades på att vi skulle kunna vara bland de fem bästa lagen. Jag tror vi var det också. Och Hasse Svensson. Bengt Agnarsson. Thomas Kram. Och 16-årsklassen då. Ja, det var Mats igång. Då måste det vara 18-årsklassen. Om det är trea här. Men så småningom blir han ju bäst av dem. Vilket då var han som bäst? Ja. Men då, alltså. Det var ju en var det, han var ju fyra då. Fyra. Han satt ju i spurten lite för sent på dem. Var det en? Ja. Tre, men vi kan ju göra det. Ja. Och det gick ju rykte om att det var blod upp för alla de tre. Men det var ju då vad det kunde hända då. Och så. Ja, det kan vara bra. Han heter Lasse Eriksson, den killen. Det är alltså bara han med. Jag tror de dubblade tvillingarna som de körde juniorklassen med för vi hade lag. Ja då. Det är väl dagen efter det gick på två dagar. Det var Annika Hermansson då. Se här, om vi ändå är här.